Vem mördade Jessica Torstensson? 19 år efter det brutala överfallet har polisen inget svar på den frågan. Det har alltså varit mycket dramatiskt vid Norrmalmstorg idag och nerverna har varit på helspänn. Gisslandramat som blev tv-underhållning. Vi ska köra med hålet i taket, ja. Och hur lätt är det att sopa igen spåren i datorer och telefoner? Det där ser inte bra ut. Det ser inte bra ut. Den är krossad. Välkomna till kvällens program av veckans brott. Polisen i Stockholm har haft mycket att göra i helgen. Det var Nobelfest bland annat. Var du där, Leif? Nej, jag hittade någon gammal inbjudan, men den hade blivit liggande i någon hög där, så att jag hade faktiskt inte svarat på den. Det menar du inte? Jo, men jag har varit där. Men det var ingen höjd där, kan jag tala om. Alltså. Nej, det är en sån där ohygglig tillställning. Det tar timmar. Åh, nej. Du måste vara den enda i alla fall som inte svarar på inbjudan. Ja, men det var nog ren glömska faktiskt. Ja. Det var något. Ja, det var i alla fall Nobelfest i lördags i Stockholm. Samtidigt anordnar högerextrema och nazister en stor manifestation i Gamla stan, vilket leder till motdemonstrationer. Så polisen fick fullt upp. Omkring 500 poliser var i lördags utkommenderade i en av årets största polisinsatser. Kungafamiljen och runt 1500 inbjudna gäster firade Nobelpristagarna på Konserthuset och i Stockholms stadshus, en fest omgärdad av ett stort säkerhetsarrangemang. Samma dag var inte mindre än 5 demonstrationstillstånd utfärdade till olika grupper och organisationer. På Mynttorget i Gamla stan höll nazister en manifestation som samlade runt 500 deltagare. Med anledning av det här så anordnades 4 motdemonstrationer på olika platser i centrala Stockholm. Polisens huvuduppgift var att förhindra konfrontationer och våld mellan de olika grupperna. Som man ser så är det väldigt rörigt. Sånt här tycker jag är trist. Jag tycker man ska få rätten att uttrycka sig vilken åsikt man än har. Jag tycker det är tråkigt när våld blir inblandat i sådana demonstrationstillfällen. Oavsett vad det gäller så ska inte folk behöva bli skadade. Resultatet av polisinsatsen runt demonstrationerna var, förutom trafikkaos och avspärrningar, 7 gripna, 6 omhändertagna och ett 40-tal personer som bussades till andra delar av stan. 3 personer fick föras till sjukhus, bland dem en kvinna som fått sin fot överkörd av en polisbil. Det här var Stockholmspolisens största insats på mycket länge. Det var 500 poliser utkommenderade. Där fanns också nationella insatsstyrkan och säkerhetspolisen. Jaha, vad kostar inte det här? Ja, alltså, utanför budget är ju en extra kostnad i storleksordningen ett par miljoner kronor. Men det får ju sådana som du och jag dela på. Mm. Det är det pris man betalar för mötes- och demonstrationsfrihet då. Ja, men måste polisen säga ja till en nazistdemonstration samtidigt som det är Nobelfestligheter i Stockholm? Måste man inte, för man måste aldrig. Men det är väldigt svårt att säga nej. Alltså. Ska man säga nej till något sånt här, då måste man ha väldigt... väldigt stark bevisning närmast för att det är någonting annat det handlar om. Ja, vi kommer visa ett längre reportage om polisens insats under den här manifestationen när vi är tillbaka i vår. Men nu så är det dags för kvällens ouppklarade fall. 19-åriga Jessica Torstensson, hon mördades på annandag jul för 19 år sedan. Hon var på besök hos mamma i hemstaden Skellefteå. Och några dagar tidigare hade hennes pappa skjutsat henne till flygplatsen. Och det var det sista han såg av sin dotter i livet. Jag följde med henne in genom dörrarna. Hon tog rulltrappan upp, vänner som och vinkar och sen... Ja, det var ju på juldagen då och vi skulle äta julmat hem hos oss på Frögatan då.
Och senare på kvällen så skulle hon iväg då och träffa sina kompisar. Sen skulle de då på etage. Ja. Så det var sista gången vi såg henne. Ja, vad vi vet är att hon på juldagskvällen besökte nöjesetablissemanget Etage som ligger i en byggnad här till höger. Och att hon var där under kvällen, natten och sen någon gång strax före 03.00 på annandagsmorgonen lämnade Etage. Gick ut på torget och ut mot Kanalgatan där hon därefter fick skjuts av några personer. Jessica kliver in i bilen och åker mot bostadsområdet Anderstorp där hennes mamma bor. Men av någon anledning åker hon inte hem till mamman utan går istället av vid en parkeringsplats en halv kilometer därifrån. Ja, det är alltså här parkeringsplatsen på Skiftesgatan där Jessica blir avsläppt. Och det är ju den sista iakttagelsen av Jessica vid livet som vi vet i nuläget. Klockan är då cirka 03.10-03.15 enligt de vittnesuppgifter vi har. Hennes bror bor i ett av husen här inne, innanför så att säga. Så det kan vara en anledning till att hon ville bli avsläppt här. Det finns inga uppgifter hur Jessica rört sig efter det att hon blivit avlämnad här på platsen. Klockan är omkring 3:15 på natten och det blåser full storm. Här finns en lucka på en halvtimme i rekonstruktionen av vad som hände Jessica. Vid 3:45 hör vittnen skrik från en kvinna och allt tyder på att det är nu som Jessica möter mördaren. Vi befinner oss nu på platsen där Jessica anträffas på Skiftesgatan 91. Och bakomför mig här på gaven och det här huset är den plats där det är sannolikt att Jessica utsattes för det våld hon blev utsatt som senare ledde till hennes död. Hon har sedan förflyttat sig från den här platsen runt hörnet här och mot trappen där och en ingång till en lägenhet. Det går inte med säkerhet att säga exakt var hon har fått skadorna, men sannolikt är det här hon har fått en del av de skador hon har. Jag var i en presskonferens för några timmar sedan som meddelade Skellefteåpolisen att man inte har någon direkt misstänkt att förhöra när det gäller mordet på 19-åriga Jessica Torstensson. Vad har spaningarna hittills lett till, tillförordnade polismästare Thomas Olofsson? Ja, vi har ju fått ytterligare tips som vi bearbetar. Och det gör vi fortfarande förutsättningslöst. Någon misstänkt gärningsman har ännu inte gripit som du själv nämnde. Det här faktumet att ni nu vet vem som skjutsade henne till Anderstorp och att tiden efter den och fram till mordet är den mest intressanta, innebär det att ni spanar på någon speciell grupp eller speciell typ av människor? Nej, det gör vi inte. Utan vi kollar förutsättningslöst lägenheter som vi vet sedan tidigare kan vara intressanta för oss och även följer upp akuta tips som kommer in. Jag tror att det gick till så då att med de här människorna som hon fick åka med från stan. Sen så hoppar hon av på Skiftesgatan istället för att åka hem till Frögatan till mig då. Att hon tänkte inte på, för hon hade ju legat några nätter då på Skiftes hos sin bror. Men eftersom att min mor och far hade kommit från Luleå då och skulle då få låna eller använda hennes rum så skulle hon bo hos Christer och mig då. Och att just då så tänkte hon fel. Så hon hoppade av på fel ställe. Det finns alltså inga iakttagelser av Jessica i närheten av den här platsen där hon anträffades och inte heller direkt någon som har sett eller som kan sättas i samband med själva händelsen. Jessica anträffas liggande där nedanför trappen strax före 06.00. Och då larmas ambulans och polis. Vid den tidpunkten är hon avliden. Det var ju på förmiddagen, dagen därpå. Jag hade varit uppe på morgonen där och såg att vi hade bäddat upp sängen på kvällen då. Eller innan vi gick och la oss.
Och såg att den var orörd. Så att man tog ju för givet att hon, jag hade följt någon kompis hem eller att hon sov över någonstans. Men så var det ju inte. Utan polisen ringer ju bara på dörren där sen då. Och berättar vad som hade hänt. Ja, vad Gert som ringde. Då skulle vi ha släckt middag. Och fick telefonsamtalet just innan pappa och mina syskon med familjer kom. Så det var väl inte världens trevligaste möte de fick. Och det är ju, som jag brukar säga, det är som att ska bli överkörd av spårvagnen, tror jag. Det är riktigt smäll man får. Leif, det här är ett fall som du följt genom åren och inte riktigt kunnat släppa. Varför då? Ja, jag vet inte. Det är mängder med frågetecken där som jag uppfattar inte alla de frågetecknen som nödvändiga. Vilka skador hade Jessica? Ja, hon är knivhuggen så vitt jag förstår. Om hon är huggen eller stucken, det är jag inte heller klar över. Det är en viss skillnad mellan att sticka någon och att hugga någon. Inte något stort antal hugg, vilket det brukar vara vid uppenbara aggressionshandlingar, utan några stycken. De har träffat på lite olika ställen, vilket de kan göra om folk är inbegripna i någon form av bråk eller brottningsmatch. Och sådana där. Så vad säger det om mördaren? Ja, alltså det är andra saker som säger mer om mördaren, tycker jag. Det är, här är klockan tre då, mellan tre och fyra, eller närmare fyra på annandag jul på morgonen. Det blåser 30 sekundmeter ut, det är Skellefteå. Jag menar, jag har ju väldigt svårt att tro att det är någon ditrest turist, va, som går runt och flanerar eller försöker få uttryck för sina brottsliga böjelser, utan det är ju med största sannolikhet va, en person som redan finns i det området, men som av slump eller av andra skäl har sprungit på en strax innan det hände, sannolikt. Då. Mordvapnet är inte hittat? Nej, men det var ju enbart det faktum att man är ute vid den här tiden medförande en kniv. Det ger ju en bestämd indikation till vad det är för slags person. Mm. Nämligen en person som då kanske med hög sannolikhet går att hitta tidigare i våra register. Va? Det finns ju ett sista vittne och det brukar väl vara rätt viktigt i en polisutredning? Jo, men det är den kompis då som kör svarttaxi som kör hem nu. Ja, vi ska se, för vi har faktiskt träffat Mattias Persson som tillsammans med sin sambo skjutsade hem Jessica den här natten. Och han blev den sista som såg henne i livet. Den natten då blåste ju någonting fruktansvärt och det är någonting som aldrig kommer att glömma bort. Ja, hon kom ju gående och hade haft en trevlig kväll på etage. Och man tyckte ju som att hon vinglade, men det blåste ju så otroligt mycket. Så när hon satt sig i bilen så, ja, det var ju ingenting som var något mer med det. Utan hon var social och visorra och, ja, en vanlig bilresa. Hon sa att hon ville bli avsläppt nere vid första garagelängen när man kom på Skiftesgatan, men... Jag körde så pass fort då så att jag hann inte stanna av och passerade där och släppte av mig ovanför vid nästa garagelänga i anslutning till lägenheterna. Och det var det sista som vi såg av hon. Folk pratade ju om att det hade hänt en mord och det var skrivet i tidningar och nyheter och vi började ju lägga ihop ett och ett, jag och Sara som då var min sambo då. Och vi kom ju på det då en dag efteråt att vi hade ju skjutsat hem hon. Så vi tog kontakt med polisen då direkt som vi kom på att det var vi, för det kopplade inte på en gång. Och då tyckte det var jättehemskt för att man inte hade reflekterat på henne på en gång. För det hade gått en hel dag innan polisen hade fått veta det. Det är jättemånga som har pratat om det och många är väldigt chockade över vad som har hänt. Men hon var en vanlig tjej som var god och glad. Och... Det är tungt för bygden. Det är det. Och det är väl som ingen som förstår varför det ska hända här.
ska se, var var det Jessica ville bli avsläppt? Hon ville bli avsläppt där för brorsan hennes, där hon då sannolikt ska sova över tills hon inser att där bor ju mormor och morfar nu, va? Ja. Han bor där nämligen. Det, så det är väl, hon ville bli avsläppt där, hon blir avsläppt där. Och sen är det väl då tänkt att hon ska gå dit. Och där är, det är 100 meter, va? Det är gjort på 3 minuter även om du har knapp styrfart. Istället så där bor mamman. Det sannolika är att hon sen när hon inser det så börjar hon gå härifrån då, någonstans i riktning mot mamman. Men jag menar, det är ju en promenad på kanske 5 minuter. Mm. Och det är irriterande. Där har vi själva mordplatsen då. Och hon blev avsläppt här 3:10 ja, och ett vittne hör ett kvinnoskrik 3:45. Vad händer här tiden däremellan? Ja, det undrar jag också. Vad händer under de där 35 minuterna? Va? För att, och jag har ju svårt att tro att hon i 30 graders blåst skulle sätta sig och liksom fundera över livet eller ens försöka lägga sig och sova en stund. Jag antar att du har någon idé om vad som händer. Ja, hon har träffat någon naturligtvis. Så man, antingen har hon följt med honom upp och så har det hänt någonting där och så har gått därifrån. Och sen så ska det där avslutas utifrån då, utanför, och så händer det något. Va? Men det ska ju inte vara så jävla svårt att ta reda på, ärligt talat. Va? Jag är inte så glad i den här typen av undersökningar. Men vid den här tiden så fanns det 3 personer som bodde i det här området som är intressanta för polisen. Ja, det finns säkert fler, men det är 3 som är särskilt intressanta då. En person som året efter så slår han ihjäl sin sambo eller fru, jag minns inte vilket det var, med en hammare. Det är jag det. Ja, just det. Och sen har vi i samma hus där hon hittas då. Ja. Hon ligger utanför huset, så bor en person som tidigare är känd för sexualbrott av typen att han samlar på kvinnotrosor och sådär, så anses allmänt underlig. Det är C. Han bland annat så, han är ju då intagen till förhör och sådär, men han säger då saker som skulle kunna tolkas som att han har särskilda kunskaper om det, men han är aldrig lagförd och sådär. Mm. Finns det några spår då av sexuellt våld på Jessica? Nej, det finns det ju inte. Inget sånt där enkelt tydligt, va, men kläderna är i viss oordning kan man säga. Mm. Vad det är får jag inte säga, va. Men med inget sånt där alldeles enkelt, utan sånt där som kan ha uppkommit av helt andra orsaker än att någon har försökt slita av henne i kläderna. Mm. Och dessutom är det så, du ska inte ha så brått. Nej. Att hon är, det här mordvapnet då, det är mycket ovanligt i det sexuella sammanhanget, va? Att man ger sig på någon med kniv. Varför det? Ja, det brukar vara handvåld, va? Man försöker brottas med dem och då gör de motstånd och då slår man till dem och då börjar de skrika. Och då vill man få tyst på dem och då stryper man dem. Mm. Så att det här är konstigt där. Det. Du måste bara säga någonting om B också. Ja, just det. Det är en person som då i något senare i den här vevan så blir han dömd just för knivvåld. Mm. Han har skurit någon. Men det här är ett ganska farligt område med andra ord. Farligt, det ser ut så här faktiskt. I de många bostadsområden, om du bara visste. Men här har man hittat 3 riktiga lysmaskar då, va? I brottsplatsens omedelbara närhet. Mm. Och det kan väl tyckas bra, men det finns ju en risk med dem också. Va? Att man blir så förtjust i dem så man försummar ytterligare möjligheter. Att det kommer någon annan, någon fjärde vinglande här och ser henne då. Va? Mm. Och att det inleds på det där vanliga fredliga viset. Det tar viss tid och sen spårar ur. Och så blir han tokig och hugger henne. Tror att det kan vara så att det finns någon ytterligare person här som polisen ändå inte har kläm på? Jag skulle vara väldigt glad om jag kunde ta bort den möjligheten. Mm. Den vanliga bristen vid sådana här kartläggningar är att man missar det där med dörrknackning. Mm. Men nu har det gått 19 år sedan mordet. Vad krävs för att man ska kunna lösa det här? Till att börja med får man gå igenom alla beslag och sådär och titta om det finns någon form av material som man har säkrat, kläder eller annat som man skulle kunna gå på då med en DNA-undersökning. Mm. Möjligheterna idag är ju helt andra än för 19 år sedan. Och sen får man väl sätta sig och lusläsa det här med nya ögon då, och se vad det egentligen står för.
Och det ska Riksmordkommissionen göra alltså? Ja, det vet vi ju inte än, men om jag får ordna. Men problemet är att det finns ju, det här är ju inte unikt va. Det finns ju mängder med sådana här ärenden som ligger. Det är sånt där som gör att jag sover dåligt om nätterna. Så man kan ju inte låta ett sånt här mord bli liggande. Det är någon slags trötthetens tecken. Det är nämligen så att det tycks finnas någon lokal övertygelse om att det är den här personen C. Mm. Och om den nu finns så har den i vart fall inte varit så pass stark så att den har dukt i domstol. För att han inte är åtalad. Så om du som tittar har några tips eller teorier som kan hjälpa polisen att lösa mordet på Jessica Torstensson, skicka då dem till oss. Adressen finns på vår hemsida. Och lite senare i programmet om brott i juletid. Och så svarar Leif på fler tittarfrågor. Men först något helt annat. Under 6 dagar i augusti 1973 så höll Sverige andan. Det kanske räcker med att jag säger Norrmalmstorg. Resten är kriminalhistoria. Larmet kommer in till Stockholmspolisen 6:06 på torsdagsförmiddagen den 23 augusti 1973. En rånare har tagit gisslan i kreditbanken vid Norrmalmstorg och detta blir inledningen till ett nästan veckolångt drama som sekund för sekund följs av tv-kamerorna. Det har alltså varit mycket dramatiskt vid Norrmalmstorg idag och nerverna har varit på helspänn. Rånaren tog från början 8 personer som gisslan och flera skott avlossades. Och de beväpnade poliserna runt torget, de är utrustade med skottsäkra västar och hjälmar. Och polisen har utfärdat varning för att det kan bli skottlossning. Det är inget tvivel om att rånaren menar allvar. En av de första poliserna som kommer till platsen blir omedelbart skjuten men klarar sig undan med en skottskada i handen. Rånaren kräver att få 3 miljoner kronor, en snabb bil och att en av landets mest ökända brottslingar, Clark Olofsson, ska friges från fängelset och köras till banken. Genom det sista kravet dras också regeringen in i råndramat och man beslutar att Olofsson ska föras till Norrmalmstorg. Ja, för ungefär 40-45 minuter sedan så kom alltså en bil hit och körde snabbt upp framför kreditbanken och ut kom Clark Olofsson. Han åtföljdes direkt av 2 kriminalare som hade handbojor på båda armarna och in i huset gick han. Snart kommer också pengarna och lite senare även den efterfrågade bilen. Allt är nu klart för att rånaren och Olofsson ska kunna lämna banken. Men det är nervös, spänd väntan och man har hela tiden sagt att man befarar det värsta. Nu har det pågått sånär som på 10 minuter i 6 timmar, denna rånkupp mot kreditbanken i Stockholm, och den är inte slut än. Bevakningen kring banken är intensiv. Och rånaren kräver därför också att 2 kvinnor ur gisslan ska få följa med. Myndigheterna vägrar och mörkret sänker sig över Norrmalmstorg medan reportrarna väntar. Men inget händer. Bortsett från att man med lite tur kan få syn på Clark Olofsson när han strosar runt i banklokalen. För att undvika att bli skjuten av polisen drar sig rånaren tillbaka till bankvalvet dit det för övrigt går att ringa, vilket några journalister snart upptäcker. Polisen har i det här skedet offentliggjort namnet på den man tror är rånaren. Hallå, ja. Är det Kai Hansson? Vem jag är spelar ingen roll, va? Vilken är din bedömning av läget nu? Vad vill du göra? De har tvingat mig. Jag kommer in och ska... Ja, en rångrej, va? Det är ju mitt jobb, det står jag för, va? Och har de här 3 krokarna runt omkring mig. Men du säger att du vill undvika våld här. Ja, nu och vill jag det tillräckligt. Det bästa sättet att undvika våld att du lägger ner ditt vapen. Och... Nej, lägg av för fan. Jag ska iväg med bilen och slantarna, va? Man ska göra en demonstration vid mina 7-8 här. Vilken typ av demonstration då? Jag vill inte berätta det. Kan du gissa? Ja, jag har sagt till polisen, men det är inte så särskilt lustigt här. Det skulle bli en våldsdemonstration, sa han. Och så här blev alltså resultatet. Det är 19:20.
sätt. Jag lägger ut Norrmalmstorg. Men rånarens styrkedemonstration leder ingenstans och dagarna går. Stämningen på torget pendlar mellan uppsluppenhet och leda. Några nyheter finns knappast att rapportera. Och polisledningen stryper informationen när det överhuvudtaget finns något att berätta. Klockan är 14, presskonferens på torget. Men polisen kan inget säga om sina planer. Den tidigare optimismen för en timme sen. Jag kan tyvärr inte svara på några frågor. Polisminister Linderoth var väldigt glad och verkade uppåt. Och ni arbetade efter en speciell plan som verkade fungera. Kan jag inte utom tyvärr. Rånarna har ju framfört allvarliga hotelser mot den manliga banktjänstemannen. Hur har de hotelserna yttrat sig? Kan ni berätta om det? Nej. Men stämmer den uppgiften att han har framfört allvarliga hotelser? Jag vågar inte säga det på rakan. Det står så mycket tidningar. Jag har inte läst tidningarna en gång för jag vaknar 6:50. I ett försök att lösa situationen ringer en av kvinnorna i gisslan upp statsminister Olof Palme. Samtalet avlyssnas av polisen. Om du tänker in i situationen. Ja, men... De har gått in i en bank och rånat dig. Skjuter på en polis. Ja, nej du. Nu ska jag säga en sak. Poliserna drog vapen först. En hygglig kille som heter Warpefeldt som jag känner väl. Det är en jättehygglig kille. Tycker det är så roligt för honom att sitta där med den här skottskadan i handen. Nej, men vad tycker du bättre att han har en skottskada i handen än att 6 personer dör? Vi ska snart få se upplösningen, men Leif, här ringer alltså gisslan till statsministern och innan det så ringer en journalist in till bankvalvet och talar med rånaren som man då tror heter Kaj Hansson. Ja, det är en känd bankrånare och anledningen skulle vara den att någon tyckte sig ha känt igen honom på rösten. Polisen gick ut med det. Tyvärr var jag inblandad i det där för att jag befann mig när det hände så här nere i Malmö. Men då ringer de till mig från Rikskriminalpolisen och Esbjörnsson då som var chef för alltihop och frågade om jag genom mina kontakter eller så där kunde ta reda på vem det var. Och då så jag började ringa runt. Och det namn jag får hela tiden är att det är Kajan. Och detta kommer att få väldigt trista konsekvenser alltså för att bland annat så hans bror då hämtas ju mer eller mindre tvångsvis och med ansenlig fara för sin person och så tar man honom till det här valvet för att han ska vädja till sin bror och ge upp. Mm. Mamman pratar med Kajan på telefon och den här Janne Olsson då, som han i verkligheten heter, han förstår ju inte ett jävla dugg va? Utan han är ju svårt förvånad och att man sedan får reda på vem det är det. Då har han varit så pass mycket på radio, den här Olsson, så att då ringer en person som känner honom väl och ger identiteten på honom. Ja. Kajan Hansson som sitter på Honolulu och vilar sig efter några lyckade rån, han blir ju väldigt upprörd för att pekas ut för det här. Va? Så att han hör av sig från Honolulu för att skälla på polisen. Vilket gör att han ganska omgående blir frihetsberövad och hemtagen till Sverige. Det var en mycket uppskattad tjänsteresa förresten för de poliser som gjorde. Men varför går polisen ut med den identiteten om man inte är säker? Det är massor här som är alltså djupt olustigt faktiskt. Det mest olustiga är ju faktiskt att regeringen beslutar att Clark Olofsson som sitter på en sluten anstalt ska tas till den här utomordentligt farliga situationen. Ja. Det kanske, hur visste man exempelvis inte att den som sitter där bara väntar på att få till sig Olofsson så han kan skjuta honom? Mm. Och sedan får vi det ett rättsligt efterspel för Clark som inte är så lustigt. Jag är ingen större vän av honom skulle du veta, men här utsattes han för en stor oförrätt. Men du måste förklara en annan sak också, för när man hör rånaren då, Jan Olsson, prata i telefon så pratar han om 3 krokar han har bredvid sig. Ja, det är de här kvinnliga gisslan. Alltså, krok betyder tjej då, eller brud eller något sånt där. Det är 70-talsslang, krok. Så att det är inte konstigt än så. Det är inte så att han medför några krokar för att hänga upp den här. Nej, det är ett rån som går snett. Mm. Och det här, ja, den här Olsson, det är inget ljushuvud ska du veta ens. Vi ska se hur det går. För polisens första insatser på Norrmalmstorg har väl inte direkt imponerat. Men dramat fortsätter, allt inför rullande tv-kameror.
Efter att rånaren och hans gisslan i flera dagar förskansat sig i valvet bestämmer sig polisen för att i ett enda drag försöka förändra maktbalansen i dramat. Jag kan naturligtvis nu berätta att de i natt sökte sig in i ett bankvalv i kreditbanken. Och vi lyckades i morse att sluta till dörrarna till det bankvalvet. De har med andra ord sedan i morse varit instängda där. Polisen kan nu fritt röra sig i banklokalen och börja planera för upplösningen. Att borra hål i valvtaket och sen tvinga ut rånaren genom en gasattack. Klockan är 8. Stillheten på Norrmalmstorg bryts av att 4 ambulanser kör fram till bankens huvudingång. Man bär in bårar. Ambulanserna blir stående kvar ända till kvällen. Vid det här laget är banklokalen som en bunker med sandsäckar, tryckluftsborrar, motorsågar, strålkastare, speglar, periskop, polishundar, svetsutrustning, gasmasker och till detta polisledning, tungt beväpnade poliser, experter på gas, en läkargrupp med psykolog och narkosexpert. Borrningen tar lång tid och är inte problemfri. Rånaren apterar sprängdeg i taket så att verktygen går sönder. Vid ett tillfälle skjuter han rätt genom hålet och skadar en av polismännen på våningen ovanför. Men ute på torget odlas föreställningen om att hålen i taket ändå ska få ett slut på dramat. Vidhåller ni det här fortfarande att ni ska, om ni överhuvudtaget ska släppa ner någonting, att det ska ske genom ett hål i taket? Ni kommer inte att öppna dörren. Vi ska köra med hålet i taket, ja. Men det är också genom borrhålen som polisledningen får en chock som tvingar dem att avbryta hela operationen. Det är söndag morgon, klockan är 5 och journalisterna märker att något har hänt. Polisens förhandlare Nils Bejerot lämnar plötsligt torget. Ja, det har hänt att vi tvingas göra ett uppehåll i det här företaget. Och det uppehållet är närmast föranlett av att rånaren band upp sin gisslan vid bankfackskåpen och sa att släppte vi in gas i lokalen så skulle de här ungdomarna komma att hängas. De skulle alltså på grund av gasen bli oförmögna att hjälpa sig själva och bli hängda. Ni sa de spelar Clark Olofsson med dem? Det är nu tisdagen den 28 augusti. Dramat går in på sin 6:e dag. Poliser, journalister och tv-tittare börjar resignera allt mer. Gisslan är utmattad, men tröttast av alla, rånaren. Och polisen ser till slut sin chans. Man planerar för en sista inbrytning. Alla som syns in i banklokalen genom dörren nu har nu gasmask på, vilket är något nytt. Det har de inte tidigare haft det på, vilket kan då gissningsvis tyda på att dörren till valvet är öppen. Ingår gas som en väsentlig del i den här attacken mot valvet, så innebär det också att man arbetar med en mycket kritisk tidsperiod innan de 6 måste ha forslats i ambulanser härifrån och till lasarettet. Och nu får vi varning om att vi ska vara redo. Det här är alltså dörren emot. Ingen skadad, ropar kommissarie Torander. Och pressen och även polisen applåderar. Nu tänds belysningen ännu mer inne i själva bankhallen. Och här kommer den första med en mansperson. Här kommer ännu en man på en bår, 2 bårar ute. Det måste... Bo Holmström korrigerar, men det första var en kvinna. Och här kommer rånaren. Rånaren har givit upp. Han leds i handklovar på torget här, så ropar man. Bakom honom bär man ut ytterligare en av hans gisslan på bår. Och nu kommer ytterligare en bår ut med Kristin Enmark, om jag ser rätt. Hon sitter upp på båren, ambulansen kör fram. Nu vet vi alltså inte exakt hur förloppet var där inne, men vi hoppas så fort som möjligt
polismästare Lindroth och det är Sven Dorander. Vi upplever omkring oss här en serie scener av stor lättnad. Varandra. Hur kände ni er när ni plötsligt upptäckte att denna person som ni hade väntat skulle skjuta i Viktor Kommersfäls plötsligt blev samarbetsvillig i det sista ögonblicket? Man trodde inte det var sant. Och man väntade nog att det skulle hända något väldigt allvarligt i sista ögonblicket. Var ni beredda någon gång att verkligen låta dem gå? Innerst inne var vi inte det. Men alltså hade det inte funnits någon annan chans, så vet man väl inte hur man hade tänkt sig göra. För att rädda människoliv, det är dock det viktigaste. Okay. Och därmed så ska vi avsluta den här sändningen ifrån Norrmalmstorg. Det har varit som sagt 5,5 dygn av ett bisarrt, hotande drama. Men ett drama som alltså slutade lyckligt. Mycket, mycket lyckligt. För Bo Holmström, mig själv och mina kollegor, åter till studion. Ja. Och vi tackar för den rapporten från Norrmalmstorg. Och Leif, här finns ju bilder på vad Jan Olsson hade med sig. Ja, det är en mängd med grejer. Peruk, bilkarta, kläder, vapen naturligtvis. Han var i Skåne nu, så han var inte alls ofta upp i Stockholm. Men han hade också med sig en radioapparat ner i bankvalvet och den hade han nytta för, va? Ja, i och med att han då fortlöpande kan följa sånt som händer utanför. Det här är roligt för mig att titta på. För jag känner ju alla inblandade kan man säga. Bland annat tror jag kompis med de två poliser från spaningsroten i Stockholm som skulle göra själva insatsen och utrustades med avsågade hagelgevär och knivar och sådana där saker. Och fick direkta direktiv att om det inte gick på annat sätt så skulle man skjuta skallen av herr Olsson då. Nu vek han ner sig ganska omgående. Jag jagade ihop med en av dem. Men de blev någon slags hjältar. Men just att poliserna då informerade journalisterna om nästa drag så att rådaren också visste vad som skulle hända. Ja, visst. Hur smart var det där? Nej, det här är... Men på den här tiden gick det till på det där viset. Man körde... Det skedde på fri hand och sådär, ögonblickets ingivelse. Det var massor med folk insyltade. Det var ju märkligt att inte folk dog som flugor. Men... I botten finns ju det faktum att den här Olsson, han är helt enkelt inte tillräckligt våldskapabel för att kunna skjuta de här personerna i gisslan. Men sen såg man också, hela Norrmalmstorg var barrikaderat av pressen. Ja, det hade inte blivit så idag. För då hade man i stort sett stängt av från Stureplan ner till Kungsträdgården. Ja. Men var det så att folk satt bänkade där hemma och följde det här dramat på tv? Det var en rysare faktiskt, det var. Du var nere i Skåne så du nej, jag kom ju upp sen. Du tror inte jag kunde hålla mig i Skåne en vecka, nej. Utan jag reste ju upp ganska omgående. Men jag följde det här från jobbet. Jag var även där nere och kikade. Men för den här händelsen beskrivs ju ändå som en milstolpe i svensk tv-historia. Det gisslandramat blev tv-underhållning kan man säga. Ja, det blev det. Det var ganska så direkt sent som från platsen som omständigheterna medgav. Men om då pressen och polisen hade ett speciellt förhållande, ibland var det väl symbiotiskt, ibland konfliktfyllt får man säga? Ja, värst. Men på den tiden var det nog väldigt symbiotiskt vad det gällde vissa personer. Ja. Det fanns ju journalister som, och det var ju polisens uttryck, gick som barn i huset. Va? Och till och med en som hade fått egna nycklar till våldsrotens lokaler. Han skrev i Svenska Dagbladet för övrigt. Så det hade väl vissa andra förklaringar också av politisk natur kanske. Hur är det idag då, relationen till pressen och polisen? Ja, den är väl hygglig men den är betydligt mer formell än vad det var då. Och i sådana här händelser, när de händer, så är den väldigt formell. Och det finns ju väl fastlagda rutiner för hur sånt här ska göras. Men en annan relation som blev tydlig här under det här dramat, det var ju relationen mellan gisslan och rånarna. Ja, just det. Alltså det så kallade Stockholmssyndromet som man då upptäcker vid den här tiden. Och den starka förespråkaren för det är den läkare, häktesläkare, som Nils Bejerot, en gammal god vän till mig. Det är han som sköter förhandlingarna. Och han har någon idé om... Den handlar egentligen om två saker. För det första så börjar de där tyset till varandra, va?
gisslan tyr sig till gisslantagaren och de uppfattar, gisslan uppfattar polisen som hotet i sammanhanget. Så de söker stöd och hjälp hos de som har tagit dem som gisslan. Och sen rent allmänt så blir sympatin mellan de här växer som en enkel funktion av tiden de får umgås och träffas. Mm. Och i logik med detta så ska man då försöka dra ut på tiden. För till sist så blir de bästisar och bundis och då kan i vart fall inte gisslantagarna slå ihjäl sin gisslan. Och det där försöker man då tillämpa vid västtyska ambassaden 2 år senare. Och det går alldeles åt helvete, va. För att det är en annan kategori av gärningsmän som man har att göra med. Så redan efter några timmar skjuter man den första i sin gisslan. Och efter nästa, ytterligare några timmar skjuter man nästa, va. Och på det där viset hade man nog hållit på om de inte hade... Byggnaden hade exploderat för dem. Vad hände då med Jan Olsson? Ja, han dömdes ju för det här och satt väl inte allt för länge, för det gjorde man inte på den tiden. Och sen kom han ut, var någon slags folkhjält, och då startade han en grisuppfödning upp i Norrland. Och där var det så ohyggligt jävla kallt, va? Så grisarna måste ju ha dubbelt så mycket foder för att lägga på sig samma mängd fett. Och det gick ju rakt ner i källaren som affärsidé betraktat då. Så återvände han väl då till Skåne. Han hade ju träffat något fruntimme då. Han var ju känd från Norrmalmstorg, så hon bodde där uppe. Men sen flyttade han till Thailand? Ja, sen flyttade han till Thailand, ja. Klock Olofsson då? Ja, han sitter inne. Han har ju fortsatt på det här viset. Under några år där så sprang han runt ganska flitigt. Och var, han hade gått på journalisthögskolan. Och han blev närmast någon slags kulturpersonlighet. Men han höll hela tiden på med sina narkotikaaffärer, så att... Han har suttit inne i stort sett hela sitt liv, men jag känner samtliga. Jag kan säga att jag har träffat alla de här. Mm. Jag jagade med en av de här poliserna som fritog gisslan. Och vid något tillfälle så hörde Clark av sig och frågade om inte han kunde få följa med och jaga också. Då sa att det var naturligtvis alldeles uteslutet, va? Att jag skulle sticka ett skjutvapen i händerna på honom. Men han tog det med en klackspark. Att leta bevis i datorer och mobiltelefoner blir allt viktigare då polisen utreder brott. Samtidigt försöker skurkarna sopa igen de digitala spår som de lämnar efter sig. Och tekniken den utvecklas blixtsnabbt, så för polisen handlar det om att hela tiden försöka ligga steget före. I de allra svåraste fallen så får de anlita någon utifrån, och vi åkte till ett labb i Norge. Ja, det här ser inte så bra ut. Frågan är om det går att rädda någon information i den här datorn. Vi är på ett av få ställen i Norden där vi kan ta reda på det. Vi ska se här. Oj, vad säger du? Det ser ju inte bra ut, men vi måste ju plocka ut harddisken och se hur den ser ut. Ja. Så, selv om maskinen ser ille ut, så kan du gärna disken. Fortsatt kan reddes. Det här hörs inte bra ut. Här har det skett något allvarligt. Det skramlar alltså? Det skramlar. Och det ska du inte göra? Nej, det ska vi inte göra. Och det är här all information i datorn är samlad? All brukerinformation. Alla långa uppsatser jag har skrivit eller... Allt du har lagret ligger här. Ja. Ofta... Oh, titta! Det där ser inte bra ut. Det ser inte bra ut. Oh. Men den är ju helt... Den är ju krossad. Yes. Det är 2 plattor i den här disken och den översta är totalt knust. Möjligen kan vi rädda data från 2 av gitarna. Så max flax, kanske 50% av rådatan, det som ligger på disken. Vi jobbar med alla typer av uppdrag. Vi undersöker spår i allt från mobiltelefoner till stora servrar, hela nätverk. Och uppdragsgivarna kommer både från myndigheter, privatpersoner, företag och polisen. Men om man skulle vilja ta sig in själv i datorn och se hur hårddisken mår? Inte ta locket, inte röra någon skruvar på disken. Varför inte? Nej, det är otrolig precision i mekanik och sånt. Och stöv är ju då kritisk. Ett litet stövkorn, det är som att träffa ett fjäll. Man får en total krasch av disken. Snu den dit. Detta var det inte så bra. Där.
faktiskt så tror jag vi är ganska heldiga. Den det är nog några skador på den, men den här ska vi nu klara att rensa upp och behandla och göra så att vi kan klara att läsa data från den. Vilka är de vanligaste typerna av brott då som ni blir inkopplade på? Det är informationsstölder från den privata sidan. Väldigt många lämnar sin arbetsgivare och börjar på företag B. Företag B kanske är intresserad av vad den här personen har jobbat med hos sin tidigare arbetsgivare. Och då kopierar man och tar med sig viktig information. Då ser vi alltså att det börjar få aktivitet på bussen på den vrakplockaren. Och jag hör också att disken börjar spinna upp. Vi hör att han går. Och det är ett bra tecken. Men om det här är en misstänkt gärningsmans dator som ni nu då återskapar, kan du få upp det då som är raderat? Ja, det kan vi göra. Vi kan återskapa det mesteparten av det som är raderat. Det som sker när man raderar en fil, det är att man fjärnar den från filsystemet, alltså filtabellen. Det är akkurat som en bok. Du fjärnar alltså innehållsförteckningen på boken, men sidan är där fortsatt. Här är dessa webbsidorna som man har besökt, ikke sant? Personen heter Ola, alltså brukaridentiteten heter Ola. Så vi kan se att han har besökt Facebook 12/10 klockan 10:07:55. Ja. Och här vill vi då få upp alla bilderna som ligger på harddisken, också de som är raderade som vi har klart att rekonstruera. Det som är mer intressant att se på, det är det som vi kallar för internethistorik. Vi kan finna ut vilka sidor du besökte. När du besökte de, hur ofta du besöker de olika webbsidorna. Vi kan finna ut om du laddar ned filer från internet och en del annan information som kan vara relevant för saken. Mm. Då kan ni avslöja i stort sett allting man har gjort med datorn. Och väldigt ofta, hvis det är snack om en spørsmål om när en person gjorde vad, så kan internethistorik vara en ge en indikation på det. Jag märker också att det blir allt vanligare att den misstänkte har förstått att det kan finnas bevis i hans dator och försöker då förstöra dem genom att fysiskt destruera sin dator. Är det så att skurkarna ligger före er också? Ja, det är väl som vanligt att ibland så har de en liten fördel, men vi är duktiga och vi ligger före dem i många avseenden också. Så det berättar vi inte så gärna. Här ser vi då hans användarnamn på Microsoft Windows 7. Så detta är det passord han tastar in när han startar upp maskinen. Mm. Och om han nu är en misstänkt brottsling så kan man säga att du är lite inne på en brottsplats. Kanske? Ja, det kan man gott säga. Här kan det ligga för exempel hackerverktyg, här kan det ligga bilder. Allt sammen ser vi ju i analysverktyget. Men telefoner då? Jag fotade ju med mobilen på vägen hit. Om jag raderar fotorna här, kan du ta fram dem då? Vi ska i alla fall göra ett försök. Men hur gör du då då? Då gör vi en forensisk analys av telefonen också, sånt som vi gjorde med hårddisken. Får vi se då hur det går? Ja. Kan du ta exempel på då ni återskapat information i mobiltelefoner som har varit till hjälp för polisen? Ja, absolut. Vi kan till exempel nämna vår inblandning i utredningen i samband med Knutberättegången. Då tog vi fram raderade sms från barnflickans mobiltelefon. Och det blev faktiskt den enda tekniska bevisningen emot pastorn då, som var misstänkt för att ligga bakom det här. Och det gick att ta fram fast det var till synes borta från telefonen. Hur går det nu då? Ja, nu har vi då klart att finna det bilde som du raderade i stad. Och inte nog med det så har vi också klart att finna GPS-koordinaterna till var det bilde är tagit hen. Det menar du inte? Slik att vi kan jo. Och detta bilde innehåller då metainformation och metainformation är information som ligger inne i själva bildet som inte är synlig när man ser bildet på en vanlig skärm. Mm. Där är träden. Mm. Och nu kan vi här då zooma in och nu är vi nu inne i det som vi kallar för Street View. Ja. Så nu kan vi se faktiskt bilder från akkurat den position som du tog det bildet. Och vi kan också se när du tog bildet, nøyaktig. Så med den informationen här så kan vi finna ut när du var på detta tidspunkt och var du var. Men var var jag någonstans då? Detta är ju utanför politibyggningen tror jag i Oslo, stämmer det? Ja. Ja.
Ja, hängde du med på det, hur det där funkade? Ja. Det här är ett standardhjälpmedel nu vid utredning av grova brott. Och det har använts inte bara i Knutby-rättegångarna utan vid ett flertal mordrättegångar. Och väldigt vanligt när man har gjort sådana här värdetransportrån och sådär. Mm. Det kan ju ibland vara avgörande. Och vad vi än gör så lämnar vi digitala spår efter oss nu för tiden. Ja, det gör vi ju faktiskt. Jag har ju sådär... Alla människor har det. Mobiltelefoner, kreditkort, kontokort, allt vad du vill. Va? Mm. Telefon. Betyder det då också att polisen kommer kunna lösa fler brott i framtiden? Ja, i den delen ja. Men sen gör man ju andra saker då. Dels för att motverka det här, va? Om man ska, sådana här professionella rånare, de har ju så att säga särskilda sådana där betalkortsmobiler för varje uppdrag som de bara har för uppdraget i tanken. Och sen ska de slängas efteråt. Men ibland är det någon som inte kan hållas eller glömmer så ringer sin flickvän exempelvis. Och så kan man då börja nysta. Va? Mm. Och ibland kan man ta det på andra vägar. Men sen finns det ju andra saker som man har... som har blivit svårare. Men utvecklingen går ju ändå väldigt fort här. Hänger polisen med? Ja, i en teknisk mening så har de ju tillgång till dem som hänger med i vart fall. Va? Men om man ser till den resurs som man har så är ju den otillräcklig. För det här är ju ett gigantiskt område. Va? Vad ska vi säga? Det är den moderna människans nya sätt att kommunicera. Mm. Det finns väl en 200 IT-brottsspecialister inom polisen? Ja, visst tror jag. Och det är alldeles för lite med tanke på behovet. Ja. Nu är det dags att kasta oss över brevskörden. Och vi måste ju tacka för alla de frågor som ni skickar in till Leif. Vi har en fråga här ifrån Andreas Johansson som skriver så här. Får en förhörsledare ljuga för personen som blir förhörd? Nej, inte enligt rättegångsbalken. Alltså man får inte ställa ut löften, man får inte hota dem, man får inte slå dem, man får inte lura dem. Va? Och att man slår folk under förhör, det är ovanligt i Sverige. Men ljuger de? Det händer ju faktiskt. Och det får man alltså? Nej, det får man faktiskt inte om man ska vara strikt, men... Jag har ju suttit med vid ett antal förhör och det har väl även hänt att jag har tummat på sanningen. Det kallas för att man drar en skäring. Man ser hur de reagerar på ett visst meddelande. Och hur effektivt är det? Ja, ibland kan det ju vara väldigt öppnande. Va? I och med att du säger något som de oskyldiga inte förväntas känna till. Va? Mm. Så kan man se det ibland på deras kroppsspråk och i ögonen till och med. Du får också många frågor som rör din romanfigur Evert Bäckström, den osympatiska får vi väl ändå säga. Bland annat från Gunnlög i Bromma och ifrån Björn. De undrar om det finns någon verklig förlaga. Ja. Det finns en Bäckström på varje polisstation. Ja, det vet alla de andra som jobbar där, vem som är just deras Bäckström. Men har du någon speciell? Ja, jag har faktiskt två. Ja. Och med den ena är det så att han faktiskt lever. Så att jag får vänta tills han har tagit ner skylten. Och han är ju inte enbart osympatisk för att han har ju mitt i alltihop ett fenomenalt underhållningsvärde. Va? Men den andra förlagen så är det så att han är död. Och han var inte lika underhållande. Men jag har... Vem var det då? Vi får låta honom vila i frid. Va? Finns de i... den här delen av landet, Stockholmstrakten, eller? Ja, det kan vi också lämna därhen för att det ligger själva uppdragets natur. Att det är inte 20 frågor, men om, för att svara på den första frågan, ja. Det finns en Bäckström på varje polisstation, ja. Mm. Och du ska veta det att ibland är det så till och med att de klarar sådana saker som andra inte klarar av. Genom att de är så naturligt fördomsfulla så trillar de bara på ett brott som så att säga, stämmer med alla deras fördomar. Då går det mycket fortare för dem än för normalt funtade människor som värjer sig mot fördomar. Mm. Passa på att skicka in alla möjliga och för den delen omöjliga frågor till Leif. Adressen finns på vår hemsida. Och jag tänkte att innan det är slut så måste du få kommentera de säsongsbetonade brott som har uppdagats på senare tiden. Och då handlar det om stölder av julgranar och av grisar. I helgen så utsattes 3 gårdar på södra Gotland för grisstölder. Tjuvarna uppges vara professionella. De har tagit ett 15-tal grisar.
En del levande och andra har slaktats på plats. Ja, det är inte alls kul. Det största intresset är ju att man ska komma på en sån här gärningsman. På bara gärningen. Med byxan nere helt enkelt. Flera grisar har alltså stulits på Gotland. Mm. Vad är motivet bakom det här brottet? Det är ju ekonomiskt naturligtvis. Vad får du för en gris som ska gå till slakt i 90 kilo? Det är ett antal tusen lappar. Mm. Vet du hur man gör så är det ju snabbt ordna. Men det är inte vem som helst som kan stjäla en gris? Nej, det är det faktiskt inte. Utan det är ju folk då, kanske som grannbonden eller någon sån där som kan behärska det praktiska. För vad ska den ska skollas? Och... Ja, jo, men det är en senare fråga. Va? Man kan ju kanske hitta en köpare som är villig att ta hela den biten. Men som köper en hel kropp så att säga. Så att det går säkert ordentligt. En del av dem har ju dödats på plats också. Ja, just det. Det är praktiskt ur transportsynpunkt. Grisar är svårhanterliga. De bits och skriker och lever rövan. Och starka är de faktiskt. De är lika starka som hästar ibland. Men vad blir brottsrubriceringen då om man stjäl en gris? Ja, det är ju det här. Alltså, gris är ju lös egendom. Så att det är ett vanligt stöld. Grisstöld. Dessutom så har ju Sveaskog sagt att var femte julgran är stulen. Ja, jag har råkat ut för det. Men i mitt fall var det mer än var femte, och det var just på Gotland, för jag hade en jordbruksfastighet på Gotland, och när jag köpte den så anlade jag där en sån här julgransplantering. Men sen när det var dags att ta de där julgranarna och föra ut dem i handen, så hade de lokala förmågorna, gotlänningarna, då hunnit före mig. Så att jag kunde titta på ett imponerande bestånd av avsågade granar. Men det här skulle ju betyda, om var femte gran är stulen, så betyder det att det är 600 000 stulna granar står och tindrar i svenska hem nu i jul. Ja, just det är riktigt. Ja. Fast det kan man nog tänka sig. Men det är väl inte hela världen. De flesta, det är Sveaskog är säkert ett betydande brottsoffer i sammanhanget, men det beror ju på deras stora skogsareal. Det är inte många som tänker på att det är ett brott att gå ut och hugga sin gran. Nej, men alltså, folk i stan, de åker ju inte timmavis för att hugga en julgran. Då är det bättre att gå ner utanför porten och köpa en. Ja, men på tal om jul så kan jag ta och berätta då att nästa vecka så ska vi faktiskt få återse vår gris som ju ligger i skogen. Och den är inte speciellt stöldbegärlig. Mm. Det här kadavret kommer då, om det får ligga tillräckligt länge, det kommer att spridas runt om i terrängen. Delar lossnar och släppas iväg och så där. Mer om vårt grisexperiment nästa vecka. Ha det så bra, så ses vi då. Hej så länge. Strax docs om delfiner som hjälpt när inga andra behandlingar fungerat.